En möjlighet om du vill ha text ovanpå bilder, det är att du använder programmet Paint som finns i din dator. I Windows 10 klickar du på fönstersymbolen och skriver Paint så hittar du programmet. Och inne i Paint så kan du börja med att öppna den bild du vill lägga en text på. Och om nu bilden är väldigt stor, så som den är här hos mig, så är det en bra idé att börja med att krympa den. Och om bilden ska vara på canvas så är 800 i bredd ett bra mått. Så jag klickar på ändra storlek och så väljer jag bildpunkter och att bredden får vara 800. Och sen tycker jag att den här bilden är lite för hög så jag väljer att beskära den. Och då börjar jag med att se till att jag har valt markera och så ritar jag en ram runt det jag vill ha kvar. Så där vill jag ha. Och sen när jag har ritat ramen så klickar jag på beskär. Och sen går det bra att skriva texten. Och då klickar jag på textverktyget. Och sen klickar jag i bilden. Och här vill jag ha vit textfärg så jag byter till vit. Och så skriver jag min text. Och jag inser att jag vill ha texten lite större så jag markerar texten och väljer ett lite större teckensnitt. Och då får jag även dra ut den här rutan så att texten får plats i rutan. Sen kan jag flytta runt den och när jag är nöjd med både text och placering, då klickar jag utanför. Och nu sitter den här texten fast på bilden så nu går det inte att flytta den mera. Men är jag nu nöjd med det här så klickar jag sen på spara. Eller snarare spara som för jag vill inte skriva över mitt original. Och jag väljer att spara den som en JPEG-bild. Och så väljer jag den mappen där jag har sparat bild till den här kursen. Och nu kan jag lägga till den var som helst där det finns en textruta på Canvas. Jag ser till att jag har markören stående i redigeringsläget. Och så klickar jag på fliken bilder. Och så väljer jag ladda upp en ny bild och väljer filen. Och sen måste jag också skriva en alternativtext, så jag tar och skriver välkommen där också. Och det gör man för att även studenter med synnedsättning ska veta vad det står på bilden. Så måste man även skriva det i klartext. Och så klickar jag på ladda upp. Och sen så kan jag klicka på uppdatera eller spara. Och där var min bild.